I nästa lag, lag nummer två. Och först ut i det laget är Monster, tysk mittelspets med förare Johan Mähler från Hudiksvall. Nu ska vi då byta till. Över dem i mål, noll fel på hinder. Tiden blir 41.88. Då tar vi in punkt 2B. Det är Jimmy, en tysk spets också naturligtvis då. Och Karolina. Ska de lycka till. Mål, fem fel på hinder, tiden blir 38.51. Då tar vi in hund 2C och då är det Therese Jonsson från Hudiksvall som har med sig sin Naja, också tysk spets. Nu ska de lycka till. Och så blir vi lag nummer 3, Sallys hjältar göra sig beredda. Givna in domaren efter det här reportaget. Det är så roligt, jag kommer ihåg liksom. Bara... Kör! Nu är vi i mål, fem fel på hinder och tiden 47.65. Då ska vi fastställa referenstiden innan vi rullar vidare. Då tar vi in sista hunden i laget, Turbospits, och då är det Johan Mähler som har lyckats med sin Gimli. Nu ska de lycka till. Och så blir vi Sallys hjältar stå på start beredda. Mål, noll fel på hinder. Tiden blir 37.91.